avgöras vilka som får möta BK Häcken i semifinal. Det blir IF Elfsborg eller Borås AIK, vilka som gäller. Det vill säga att man plockar ut fem stycken spelarbyggnad i början. Och sen så är det en och en lista. Det var Bergers 16 mål, han har gjort 15 innan hans 16 mål. Han ligger 3 totalt i skytteligan med det. Alla semifinallagarna är alltså garanterade 22 500 kronor. Men om man har mindre så gäller det vinnaren. Minst i finalen är alltså 45 000 kronor i prischeck. Vinnaren får 75 000 från Lokalsport.
Gustav Hedlund se till att det blir 2-0 till Lund. Gustav Hedlund. Thank you.
genom nummer 11 Jakob Berg. Genom nummer 10, Arber Selenia, 20 minuter. 7-4. Och han har sitt fjärde mål i matchen, nummer 11, Hossam Ayse. Och 27. Oj, farligt. Och vilket direktskott. Han gör sitt andra mål i matchen. Nummer 2.
alltså i Mjölkör Cup. Vi ska presentera dessa gentlemän som står på planen. Och vi börjar med de som är lottade som hemmalag i den här matchen, med Örgryte IS. Där har vi nummer 2, Gustav Hedlund. Nummer 5, Kevin Solman. Nummer 6, Daniel Paulsson. Nummer 7, Rasmus Tengfjord. Nummer 8, Meridan Kourash. Nummer 9, Anton Dahlgren. Nummer 11, Carl Hanner. Nummer 13, Felix Jingelid Larsson. Och nummer 30, Ludvig Bengelsdorf. Tackar lagbindan också som har skrivit det här i banan. Vi ska säga välkomna också till VK-häcken till finalen, och de ställer upp en följande lag. Nummer 23, Theodor Söderberg. Nummer 3, Dom. Nummer 11, Hossam Ayesh. Nummer 8, Roner Likovac. Nummer 12, Albin Skoglund. Nummer 13, Adam Andersson. Nummer 16, Joel Andersson. Nummer 19, Edvard Suta. Och nummer 17, Rasmus Anderlind. Thank you.
Thank you.
leder. Ja, det leder. Det är det. Grattis på er. De går inte med den här en gång tidigare. Det var 1996. Då skulle man också som segrare. Nu ska man som segrare igen. Genom en skål på BK Det snabba och precis.